Angels are me, angels are me. Angels are me, angels are me. Angels are me. Dog Fam, Santa Teresa of Jesus of Los Andes. Förbered våra hjärtan, vänner. Varje år gör vi ljusstädning och sätter upp dekorationer så att våra hem ser vackert ut. Men förbereder vi våra hjärtan för att välkomna Jesus barnet? Även som Santa Teresa var en kärleksfull tjej, kunde hon ibland bli riktigt arg och lätt slåss med andra. Men när hon förberedde sig för nattvärden ville hon att hennes hjärta skulle se vackert ut och perfekt för att välkomna Jesus. Så hon bestämde sig för att bli en bra tjej, mild och snäll mot alla. Denna jul, låt oss sprida våra hjärta med goda gärningar. Så att när Jesus kommer, kommer vårt hjärta bli hans största glädje. Bibelvers. Skapa i mig ett rent hjärta, Herre. Psaltaren 51:10. Bön. Herre Jesus, kom in i mitt hjärta. Aktivitetet. Låt oss försöka identifiera några vanor som vi behöver ändra för att göra vårt hjärta vackert för Jesus. Angels are me, angels are me. Angels are me.